Hej allihopa, välkomna till ännu en video från Gör dig själv instruktioner. Idag så har jag två stycken små projekt och temat är återanvändning. Så vi ska göra nya saker av gamla saker. Någonting som ligger mig varmt om hjärtat, för jag tycker inte om att slänga saker. Det första här är små stjärnor, pappersstjärnor, 3D-stjärnor tror jag att de kallas för. Och jag har gjort dem av de här kuverten som kommer med tepåsar, alltså som själva tepåsen kommer i. Kommer ju i ett litet kuvert och som man vanligtvis bara slänger. Och det är ju ett enormt slöseri. Så här har jag ett antal både lila och gula. Jag har 10 stycken, 5 av varje. Och vi ska klippa de här i kvadrater. Så jag börjar med att klippa bort den här vita kanten. Och kvar har jag alltså de här avlånga bitarna. Nu vill jag ha kvadratiska bitar av det här. Och det lättaste sättet att få det tycker jag är att bara vika så här kant i kant och klippa av där. För då vet vi ju utan att mäta att det här är en kvadrat. Den sista biten här blir inte exakt, det saknas några 2 mm eller någonting, men det gör ingenting. Så vi fortsätter med att klippa alla de här remsorna till kvadrater, så det blir alltså 3 kvadrater per tepåsekuvert skulle man kunna säga, så vi kommer i slutändan att ha 30 stycken. Nu ska vi vika ihop varje bit så att den ser ut som den här lilla biten här. Så vi börjar med att vika den dubbel på längden. Och sen viker vi in kanterna till mitten på det här viset. Sen viker vi på diagonalen. Sen öppnar vi upp och den här lilla trekanten som blir här viker vi nu in. Och sen viker vi ihop det på längden som vi gjorde från början. Men vi petar nu in den där biten. Och vi vill ha det asymmetriskt på det här viset. Och sen när vi viker ihop den på det här hållet så blir det som 2 uddar. Och sen viker vi ihop den tills det blir bara en liten triangel. Och när den öppnas så ser den ut så här. Så här ska vi göra med var och en av de här papperstrekanterna. Jag visar en till, bara så att ni hänger med. Det är lite knepigt i början, men när man har gjort några stycken så går det på automatik och man kommer ihåg precis hur man gjorde. Så där, här har vi den andra. Okej, så alla 30 ska se ut på det här viset. Nu är jag klar och nu ska jag sätta ihop alla de här till min 3D-stjärna. Så varje har ett litet veck så att säga, eller en liten ingång där vi kan sticka in den andra. Udden på den andra, så alla ska sitta ihop på det här sättet. Och varje 3 bitar tillsammans. Eftersom det består av liksom pyramider, här ser ni. Det här blir som en spets, eller en udd så att säga, som ser ut som en pyramid. Och vi behöver alltså 3 bitar till en sån här. Och sen så bygger vi på hela tiden. Så nu sticker vi in en till här. Där. Och sen tar vi en till och de här 3 tillsammans bildar nu nästa spets. Och vi håller fast det genom att vika in den sista, så att det är 3 stycken som håller fast i varandra. Men de kommer ju inte att sitta fast förrän vi gör den sista så att säga.
Och sen bara helt enkelt bygger vi på våran stjärna tills den är, tills det är en hel stjärna. Vi har ju fått en hel sida här så att säga, men vi vill ju såklart fortsätta tills det här blir en hel enhet så att säga. Men som ni ser så börjar den ta form. Nu är vi nästan klara. Och vi har bara två bitar kvar. Nu har vi den sista här som kommer att hålla ihop alltihopa till en boll eller tredje stjärna då. Sådär, nu är den klar. Och som ni såg så hade jag ju två färger, så jag har nu en lila och en gul. Och det här är ju givetvis prydnader, men ni kan faktiskt till och med använda dem som julgransprydnader. Eller så kan ni bara ställa dem i fönsterkarmen eller på bordet eller vad som helst. Väldigt trevliga små prydnader som passar bra, kanske till julen till och med. Här kommer projekt nummer 2. Och vad kan man kalla det här? Man skulle kunna säga att det är en liten minihylla. Och jag kommer att göra den av en tom kartong. Det är jättesynd att bara slänga en massa tomma kartonger. Och här har jag även överblivna bitar från omslagspapper, presentpapper, när det kanske bara är en remsa kvar som inte räcker till någonting. Så vi, istället för att slänga dem, så kan vi helt enkelt använda dem. Sen behöver vi även washi tape och en limpistol. Så storleken på våran hylla avgörs ju såklart av hur stor den här kartongen är. Så välj ut någon som ni tycker passar, och sen är det ju valfritt vad ni vill ha den till. Jag kommer att ha den här till att ställa lite pennor och pappersartiklar i. Och det är ju ganska tacksamt här, eftersom det redan är en kartong, alltså det är ju redan en låda så att säga. Så det är egentligen bara framsidan här när vi ställer den upp som vi ska pyssla med. Så här blir det liksom stängt så att säga, och sen så ska jag göra en hylla lite högre upp. Så här stänger jag, och jag använder limpistolen. Och håller ihop här tills det torkar. Om ni har ett gem eller en klämma eller någonting, så kan ni sätta det där tills det torkar. Och här kan man till exempel lägga, jag tänkte lägga mina överstrykningspennor där. Så att inte de ramlar runt. Och här tänkte jag göra en hylla, precis som en bokhylla. Och där kan man ställa små saker, kanske ett post-it-block eller ja. Vi ska se vad vi hittar, hur som helst. Vi ska nu fokusera på att göra själva hyllan här. Okej, vi behöver ju en bit som passar in här, och då klipper vi helt enkelt bara bort den biten från den här locket som vi ju inte behöver, eftersom det är öppet fram till. Så den här passar ju perfekt här, och vi viker den så att den har någonting att sitta fast med. Det här
här gör ju att den blir stabil. Och sen gör vi all samma sak på andra sidan. Och sen så kan vi limma ihop där. Så där. Sen har vi en sista bit här som jag lägger uppe på bara för att göra den här hyllan lite mer stabil. För vi vill ju faktiskt kunna ställa någonting där utan att den liksom havererar. Så här har vi själva konstruktionen. Och nu ska vi ju bara dekorera den. För så här ser den ju inte så rolig ut. Så nu kommer vi till själva dekorationen. Så vi använder oss ju såklart av de här omslagspapperna. Och det är ju helt beroende på hur ni vill ha det och hur stora bitar ni har, hur ni vill ha det. Ni klär bara in den här helt enkelt. Klipper bitar och man kan lätt klippa, som ni ser här kan ni bara ta en bit som är någorlunda, lite större. Sen limmar ni fast den och sen klipper ni bara runt efteråt. Så inget svårt alls, ni behöver inte mäta eller något sen, någonting sånt. Sen så döljer vi skarvarna med washi tape här. Och det gör även att den blir lite mer stabil. Så här har vi det färdiga resultatet. Snyggt, eller hur? Här har jag använt en liten plastmugg som jag har klätt in i ett matchande papper för att ställa mina pennor upp. Jag ångrade mig där. Och här har jag små lådor. Det här är från gamla örhängen, eller örhängenlådor. Och där kan man ha små gem och små såna här häftstift och allt möjligt. Små saker som man vill samla på ett och samma ställe men som man inte vill ha trillandes runt. Så det var allting för den här gången. Skriv gärna i kommentarerna och berätta vad ni tycker och ge mig gärna en tummen upp. Glöm inte att prenumerera på vår kanal. Vi lägger upp flera videos varje vecka. Tack så mycket för den här gången och vi ses i nästa video.